Eurovision Song Contest 2016 i Stockholm har redan hyllats av kritiker, tittare och medier. Och nu visar det sig att även tv-publiken var rekordstor. 204 miljoner människor världen över valde att följa de tre direktsändningarna av musiktävlingen. Det är alltså 5 miljoner fler människor än föregående år. Alltså, succésiffror för tävlingen.